God morgon. Från det iskalla, från kylen. Välkommen till kylen. Jag ligger här vid fönstret beslut och la mig här vid sängen. För här finns ett element. Det här elementet. Jätteeffektivt element. Jag är väldigt imponerad på elementet. Men rummet är för jävla kallt. Ja, det är jättekallt. Klockan är 20:09. Jag sov jättebra. 8 timmar och 33 minuter blev det. Poäng 89. Kvalitet bra. Gott om djupsömn. Snyggt Per. Mycket bra sovit. Toppen. Här står hon. Droskan. Vi ska börja med filma droskan. Vrålåket. Va? Vilken maskin. Ja, det här märket har jag aldrig någonsin sett. Det står det. Därför droskan. Lite längre upp här såg jag ett piggsvin igår. Det var fränt. Så här är den. Så där är den. Så ser den ut, droskan. Vi ska knalla här lite grann. Kika upp för att... Jävlar vilken villa där uppe. Den där som ni ser där uppe. Bakom den fläskiga villan där uppe. Där står det några tomma skal. Så just nu ska jag se om man kan ta sig upp dit. För att byn som jag pratar om är där uppe. Det är Trivigliano. Här står en Fiat Panda tror jag. Jävlar. Lägga bud. Och en Fiat. Gammal Fiat. Garaget där nere. Kan man nog lägga bud på. Madonna della Grazie. Går vi på nu. Jävlar. Jag blir också vallad av en hund där nere. Hej då! Det är fint, det är vackert. Jag tror vi ska smyga oss in här. Pulsen är inte 62 längre. Kolla på det här. 3-vånings. Helt övergivet. Någon som har druckit pilsner. Of course. Det är sjukt det här för mig. Och det är övergivet länge liksom. Det är som 2-familjshus det här. Det är dubbla trappor. Så det måste vara en skiljeväg här då. Det var läker inne borta. Men jävlar vilket hus det skulle ha varit. Fy fan. Får en att fundera varför. Jag tror att pengarna har tagit slut och de inte fått sälja dem. Man har påbörjat bygget. Hoppas lite grann på det bästa. Men det här är en sak som triggar mig lite grann. Att tänk att bygga klart det här. För jag har absolut kapaciteten att bygga klart det här. Men kanske inte tiden och möjligheten på andra sätt. Kunskapen har jag. Men inte möjligheterna kanske, man ska säga. Och sen kan det vara för sent också för det här bygget. Alltså, det kan jag av väder och vind bara förstört för mycket. Men det triggar min fantasi. För se på de här jävla vyerna. Tänker inglasningar här. Och rätt ut. Och det här är januari. Det här är ju ingenting vi har jämfört med vad en sommardag skulle se ut. Så att där är det sjön också, ser man längst där borta. Och långt där borta i horisonten ser man bergen, fjällen. Långt där borta.
Ja, spännande att gå in i någonting som man bara sett på Google. Nu ska vi forta upp till byn och låta den där hunden få lite ro. För att han hör mig men han ser mig inte nu. Och gör sitt jobb att mota fienden vid bron. Superduktig. Den där border collien. Jag ska fråga mäklaren om det här. Bara för nyfikenhetens skull. Det var fränt. Man börjar regla upp väggar. Easy. Matte Pajala, om du ser det här. Vi har ett jobb att göra i Italien. Ett nytt projekt. Du får lämna din fantastiska gård uppe i Piteå. Då kommer ni att bygga Palin Mansion i Trivigliano. Nej då, vi fortsätter mot byn. Det finns 2 till sådana här längre upp. Det jag även har sett på italienska Hemnet. Det här rucklet. Och då pratar vi ruin. Inte ens ett ruckel. Här skulle man få det för en cola och 4 armhävningar. Men på Sicilien eller på Sardinien skulle man få kanske betala 100 000 för ett sånt där ruckel, har jag sett. Så det är så jävla olika vad fastigheten är och vart det ligger. För det här är en olivlund som någon äger, de mest roligt. Men det finns ju sådana här lundar att köpa med tillhörande fastighet. Så det är jätteolika. Det är så sjukt konstig prissättning tycker jag. Och det finns ju mängder med objekt för just 50 000 euro. Brukar vara en gräns som mäklare sätter av någon anledning. Här har vi en till sån här ruin. Ett skal. För de har ju fan lagt pengar på att säkerställa det här också. Instängslad stenmur som finns lite överallt i Sverige också. Det här är det andra huset. Det där är inte huset jag var inne i. Utan det är hus nummer 2 och det här är hus nummer 3 då. Här verkar det inte vara någon färdig trapp. Ja, det är fascinerande. Och tragiskt. För här har man inte alls kommit lika långt. Det är i närheten. Man ser. Helt jävla tomt. Och då snackar vi tomt. Inte att man har tömt en färdig fastighet utan här är tomt. Och nu när jag står och ser på utsikten här så ser man sådana här lite. Alltså det finns fler. Inte sådana här modeller men andra skal. Någonting har ju hänt i det här området. För de har ju ett problem i Italien. Och jag har läst mig till att yngre personer flyttar in till städerna för att leta jobb. Såklart. Jobb och bostäder. För det finns ju typ ingenting här ute. Och den äldre populationen dör ut. Så det är därför det finns de här 1 euro houses. Bland annat. Ja, nu ser man sjön där borta som jag pratade tidigare om. Långt där borta. Vad jag gissar mig till icke badvänlig sjö tyvärr. Hundarna pratar med varann i dalen. I den byn där borta. Där finns det också ganska många objekt. Jag tror jag ska snabbköra dit sen. Jag vill bygga med en uppfattning om hela området också. Tänker jag. Jag har tagit mig en bit upp. Några höjdmeter. Men jag måste ta mig ända högre upp. Jag tror det där huset där. Det är en restaurang som har fått ganska bra betyg på Google också. Och om man tittar längre bak i bakgrunden där uppe. Där är det fjälltoppar med skidliftar. Det ska finnas slalombackar här i området också. Typ en timme bort det. Så vi checkar några boxar där. Vi har golf 40 minuter ifrån eller om det är 30 minuter ifrån. Rom en timme bort. Skidbackar en timme bort. Vandringsområden en halvtimme bort uppe i bergen här. Det checkar ganska många boxar det här området ändå. Ved finns det där att köpa. Det var en sån sak. Vart får man tag i virke och byggmaterial. Och det finns i en stad där borta. En halvtimme bort. När man slänger av från E45. Där finns det ett samhälle. Där det finns byggvaruhandel och sådana saker. Det är ju sådana saker man måste tänka på också. Vart får jag tag i material? Kan jag få det levererat? För tanken finns väl att man ska köpa en bil här. Men vart ska jag ha den bilen?
gå upp för de här backarna som jag håller på att gå upp för nu. Med backa lite så här, ser jag backa upp för backen. Gå den här biten med packning. Forget about it. Det blir som en språngmarsch. Det första man gör. Och det är ingen som, det är liksom så himla trevligt. Det är det inte. De smackar ju in bilar lite var som helst här, ser ni. Någonstans borde man kunna hitta plats för en Fiat Panda eller liknande. Tänker jag. Men jag försöker vara realistisk här också. Ja, vandringen fortsätter. En till ruin. Bara bortglömd. Ganska brant ner här. Gode brant ner. Vad fan, vi bygger ett hus här. Alltså, hur de har tänkt tidigare. Ja. Jag ser här. Ja. Ja. Det är byggnadsarbetare och katter som bor här. Jag har sett en gammal nonna, men katt. Och katt. De är överallt. Jättegulliga. Här är någon pynta jättefint på gränden. Jag hittade huset. Det var mitt fram i ögat. Jag hade full fokus på att titta på utsikten istället. Här nere är det rakt fram där. Där är till salu. För det är terrassen som går upp där. Den trappen känner jag igen. Terrass i söderläge eller uteplats. Definitivt i söderläge. För söder är ditåt. Lite längre ner än vad jag trodde det skulle vara. Om jag ska vara petig. Om jag ska vara riktigt petig. Men jag ska gå närmare och få mig en bättre uppfattning. Trappen ser ut att ha en jävla massa mossa på sig till exempel. Så att jag tror inte någon har bott där på ganska länge. Eller använt terrassen i alla fall. För frågan är ju hur säker är den där trappen ens? Jag ser några armeringsjärn som sticker upp som stag. Vi får se om jag går närmare. Ja, det blir nog in här. Jajamän. Det blir här nere någonstans. Att ta sig hit ner med bil, det funkar inte. Det ser jag redan nu. Men att få en kranbil att komma upp dit upp kanske går. Alltså där uppe. Och så får man krana ner material hit eller någonting. Nu är jag praktiskt lagd så att det är sådana frågor som poppar upp hos mig. Alltså utsidan. Många av de här objekten har ju alltså en riktigt rutten vad heter det? Utsida. Så att det ser ut så här med som en mur. Men det här är ju fan putsat och fint. Trappen pratar jag om. Ja, den är för fan gjutan så att det ser inte ut att vara någon sprickor i den heller. Ja, där under har det börjat bli lite grann. Men den här portalen är ju fantastisk bara. Nu låter jag som ett sånt här engelskt fastighetsprogram. Buying abroad och allt. Escape to the country. Oh, look at the lovely portal here. Spännande. Ganska fräsch ingång. Alltså murningen och det. Inte alls helt fel. Upp så här. Ja, palmer och grejer i närheten. Ja,
Det var en jävla fördel. Men då är frågan, kan man se sig själv sitta här i en flanellskjorta och säga, kanske ska ha något lättare på mig. En linneskjorta och dricka vin där uppe. Ja, kan jag absolut göra. Det är där uppe bakom mig i terrassen. Skorstenen har en spricka i sig. Och antennerna, ja, de skulle man ju kunna röja bort. Och ringa en elektriker. Coolt. Oj, vad inzoomad jag var. Hej, välkommen. Taket ser jag ju inte härifrån. Men... ja, nu förstår jag bilderna bättre. Ja, den där är ju lite... klockan är nu 11:30. Tydligen. Ringer vi ut det. Är det där atmosfär eller är det irriterande? Det är det som jag... var det 11 slag och 11:30. Två olika ringtoner. Ja, jag vet inte. Vill man spendera sin lediga tid här? Vill man spendera den i Åkersberga? Ja. Eller där uppe. Det är frågan. För jag tror att även det där ingår. I annonsen så står det att det är dels där uppe men även en lägenhet. Och lägenheten är väl lite tvivelaktigt trick, men det skadar inte att 2 ställen att vara på om man har gäster och sådär. Så att, ja, spännande. Sen det här, om jag tar det här med fasaden igen. Det objektet där jag tittar på, jättefint putsat. Ser ju hyfsat nygjort ut, typ, jämfört med det här. Så här brukar det se ut på många objekt som jag tittar på. Att det är bara en stenmur och putsen är borta. Eller att det aldrig har varit puts på den, det vet inte jag. Det får någon murare säga till om. Det är inte lätt att vara spekulant i annat land, kan jag lova er. Jag har ingen aning om kommunala regler. Får jag bygga om någonting? Får jag ens renovera som jag vill i där inne heller? Utan det måste ju kommunen. Man måste bygga lov för sånt. Och någonting jag inte har pratat om är att man har... först och främst så måste man skaffa ett italienskt skattenummer som det kallas. Inte jättekonstigt alls, utan ska du jobba i Norge så måste du också ha ett norskt skattenummer då. Så det är ju jättemånga som har på det sättet. Skattenumret, och via det skattenumret så kan du ansöka om ett rotavdrag egentligen. Och här i Italien, vad jag har läst mig till, så ska det rotavdraget vara 50% på allt du gör. Så länge du har tillstånd att göra det då. Så det är ju mycket bättre än i Sverige till exempel. För där har vi bara 30% på tiden man lägger. Inte på materialet du köper. Men här är det verkligen på allt. Så vill du sätta upp en värmepump, ja 50%. Och jag kan inte italienska, kan inte alla regler. Men det var den informationen jag hittat. Det är klart att jag ska dubbelkolla den informationen. Men det är ju en fantastisk skattelättnad att ha. Sen är jag lite osäker, måste du ha din inkomst i Italien då också? Det är en aspekt i det hela som jag inte riktigt vet. Men det finns i alla fall ett rotavdrag. Så det måste man absolut kolla möjligheten om. Ja, elen verkar vara inkopplad i alla fall. Så det är lite behov av att byta. Men jag får med två ansikten. Lite scary, men där är vi en man och där är vi en kvinna. Nu är jag på väg ner här igen. Man hör border collie när det var 1000 han var där nere. Fårhunden. Han har redan börjat nosa efter mig. Det är brant alltså. Det tar på knäna. Bra för gluteus det här. Ja, jag ska gå ner till bilen nu då. Sen köra runt lite grann. Jag hade ju tänkt åka till Rom. Men det får bli lite senare. Om jag tar mig ner från den jävla backen, från det här berget. Nu ringer de igen. Jag får fan ställa om klockan på Lillkyrka, för klockan är 11:42. Vad fan är det som händer? Stegräknaren säger 4940 steg nu. Så update på det också. Här är huset jag hyr också. Eller ja, lägenheten. Jättefint. Oj så fint. Trevlig gubbe där nere. Med kläder. Så.
Tillbaka i droskan. Nu är vi på väg mot, ja, det var inte Puglia som jag sa tidigare utan Fuglia. Fugl låter som, men Fuglia eller något liknande är på väg till via en bergsby som ligger precis här i närheten. Så vi ska upp här, bergsbyn snart till höger, kringelkrokig vägar. Titta på GPSen samtidigt som jag pratar också och köra bil är mycket nu för en man. När man kollar på vart det finns potentiella, ska jag upp, där ska jag. Käften. Stopplikt. Oj vad mycket det blev här, jättebra vlogg här Per. Vart det finns potentiella objekt, det är det vi är ute och letar. Och nu har min GPS ramlat också för nu blir det kringelkroken här. Och nu får ni se det här istället. Det är härligt. Göra saker samtidigt som man kör bil, mycket bra. För nu är det sån här jävla väg. Oj vad det... Rakt fram där ser ni fjäll långt bort i fjärran. Och där uppe ser ni också dit jag är på väg. Det finns ett slott där uppe. Kom igen nu, droskan. Vi tar oss uppåt. Håller varvtalet lågt här i kurvan. Krockar inte med Fiaten. Men ni ser ju här borta. Bara köpa en SRX här nere också. Eller en Mountain Max. Bara burka runt den upp. Jo, jag tänkte att jag skulle bulka runt. Det ska bli intressant att se hur byn är. Och byn, är det här också en by med vy är frågan. Vad finns det här uppe för någonting? För den här lilla pusselbiten om hur man tar sig till sitt boende är också en viktig pusselbit för potentiellt köp. Det ska man ju vara ärlig och säga. Så vi kan stanna här någonstans. Det finns ett slott där uppe. För i den här byn då verkar det finnas lite mera, kanske någon butik och sådär. Om vi bara ska snabbt stanna här. Vi gör en liten fuling så här. Så. Det är bra. De har gjorda stolpen. Här jorden. Perfekt. Mycket bra. För bara här så är det en helt annan vy av området. Där uppe är Trivigliano. Det verkar finnas ett objekt till salu här också från samma mäklare som vi ska träffa imorgon då också. Så det här är en helt annan by. En annan by med en vy. Också vackert. Ja, tåls att tänka på. Ja, vi fortsätter. Mot någon annan by med vy. Pizzeria med den här vyn. Ja nej, tjenare. Bra vy. En katt. Jag ska se här, kan jag svänga ner härifrån. Kolla där slottet, ja. Perfekt. Kolla. Vilken jävla guide jag är. Finns en värnskiva här. 600 meter. Nu sväng. Jajamän. Så ska jag lyckas med här med den här jävla bilen. Skiter i det, vi backar bara. Oj. Så. Den här växellådan. Det här var en jävla backning också kan man ju säga. Det finns ju en liten market här också. Och en till droska, kolla. En blå en. Snyggt. Vi går en liten kik. Jag tog ett beslut. Jag sket i att gå upp till det slottet. Jag tänker att jag får turista en annan gång. Det är för fan ett jobb att göra här. Vi har ju för fan ett mission. Ja men västerut, vad fan säger det mig? Kom igen nu gången. Vilken jävla car. Så, och så ska vi väl ta höger här då. Jajamän. Men det får vara 90 väg. Här är det alltså en 90 väg, bara så ni vet.
Tänker inte köra 90 här. Och så ner till 30. Jajamän, ska vi se om GPSen reagerar på det. Jajamän, från 90 till 30 enligt GPS. Landsbygd. På riktigt nu här. På riktigt. Helt blinda kurvor. Såklart har jag en bil bakom mig så jag måste hålla lite tempo här. För de kör som jävla idioter i Italien. Det har vi konstaterat. Det sa även hon som hyrde ut bilen till mig. Det jag är crazy, sa hon. Jajamän. Jag förstår vad hon menar. Ligger på 3, klarar droskande. Jajamän, droskande jobbar på. Jag tror de här lägenheterna här, eller liknande jag sett, det finns också till salu. Men här uppe vill man ju för fan inte vara. Här vet jag att jag inte vill vara i den här delen liksom. Det är absolut inte vad man letar efter. Där är man ju faktiskt hellre i en fin by i de här områdena. Oj, det var ett gäng eftersök på G. Jag tror det är det som händer här. För nu är det jakt. Någon som har skjutit in och som sprang iväg. Ja, då har vi nått till dit vi ska enligt GPSen. Då ska vi se, då kommer det ett samhälle här längre fram. 300 meter ligger destinationen till vänster. Tack så mycket. Tackar och bockar. Väldigt intressanta. Jag som elektriker, vi tar höger här, det blir bra. De här tornen är ju någon form av högspännings... Det var en transformator där inne. Jag vet inte fan. Hopp, körde jag rätt? Mest troligt inte. Mest troligt inte. Vi ska ta och kolla GPS. GPS. Ska vi se om vi tar oss lite mer in i centrala delen av detta samhälle som heter Fiuggi. Vi köttar in en GPS-koordinat. Vägarna i Italien. Ja, där finns det förbättringspotential. Men de kompar ju ut fredagar också har vi sett. Fortsätt rakt fram till. Ettan. Koppla. Gasa. Växla. Här ska 2 bilar rymmas alltså. Men det är så. Där finns en gård till salu. Ja. Det är lite tvärfult här heller. Det är ju det här att köpa någonting här uppe. Och här har vi ett till skal. Rakt fram här. Ser ni? 2 stycken skal och ett ruckel. Om ni ser, här är också bergsby liksom. Bergssamhälle. Här blir helt plötsligt någon målat jätteblått. Om ni ser upp till höger här snart. Blått och vitt. Ja, det var väl fint. Så har de fan en Maradona där uppe. Snyggt. Fotbollen är allt i Italien. Ja. Här är lite mer så här. Hitta rätt objekt här. Ja, då kanske du får en fin utsikt. Men köpa någonting i ett sånt här samhälle. Ja. Fiuggi är ju ett större samhälle helt enkelt. Ganska stor, alltså relativt stor stad för att vara i det här området. Det är väl kanske den största staden i den här kommunen. Det här är en egen kommun. Who the fuck knows. Men här finns det ju både
matvarubutiker och alltihop. Så. Men här pratar vi kanske lite mer bostadsrätt då. Jag vet inte riktigt. Och i Fuigi, där har jag sett att det finns ganska många span tydligen. Det verkar vara ett spa-område. Brinner det här? Eller vad händer? 300 meter i rondellens mot SR. Ja, det brinner fan där. Jävlar i helvetet. Det brann. Alltså på riktigt brann. Folk stod ute och tittade. Var ju fan fullt rökfyllt där inne. Fan håller ni på med? Ring brandkåren. Vart fan är brandkåren? Helvete. Släcka. Att Italien är vackrare på sommaren, ja men det behöver jag inte ens nämna. För det fattar fan alla. Det här hade varit magiskt att köra igenom på sommaren, är jag helt övertygad om. Och det är nästan bra att man får se det i det här skicket istället. Så att man inte blir förälskad i allt man ser. Här, jag har mycket enklare att vara kritisk till hur vackert det är. Jag tycker fortfarande det är fint. Men hade det här varit i full blom liksom, eller gröna blomsterblad och allt vad fan man ska säga, alltså i sommarprakt, så ja, då hade man ju velat köpa allt man ser. Så funkar jag. Jag är nog jävla impulsiv. Q8 OK har inte hunnit hit. Vad är det för hastighet här? 70. Stoden Karderna. Men den går en annan. Sloken jävel. Planändring. Eller egentligen jag såg en by som jag typ blev intresserad av. Så att jag ska svänga upp här till Akuto. A-C-U-T-O. Akuto. Fortsätt på SP 157 i 3 kilometer. Perfekt. Här hittar vi exakt det jag ville säga. Lite mer yta, en parkering. Grande. Muy grande. Vi kikar ut här bara. Sås. Litet pitstop. Annan by med annan vy. Ser ni bakom mig. Wow. Den hette ju så mycket som Akuto. Vyn är ju fantastisk. Så jag tänker så här. Skulle det bli aktuellt att köpa någonting här, för jag tänker få åka vidare ganska fort. Hur ser kommunikationen ut så att säga? Alltså hur lätt hittar man en buss hit och liknande? Måste man ha bil? Sådana frågor. Är det det som väcks. Ja, utredningen fortsätter. Annan by. Ny by. Då är vi i De La Rocca, tror jag det heter. Också fint. Inte lika fint som de andra ställena, men en Volvo 240. Kolla. Ja, här ser ni. Fin vy. Rättest på. Även här. Det är ju fan ut mot havet, ser man ju härifrån. Nice. Sen ska vi ta oss in mot Rom. Sluttningen ser ni också, en annan bergsby, en annan by, men vi flytt på det, du var jävel. Turen fortsätter. Planlöst. Random i alla fall. Det är vart vi kommer in här då i Artena. Tu fa l'americano, americano, non senta me tutto papà, grazie cara. Lui è la moda, ma se bevi whisky e soda, grazie carissima. Buona serata, tu a balle un rock and roll, ehi,
Jaha, en rondell här. Jesus. Oj, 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 vart tar jag? Herregud. Rymd här så. Ja, precis. Ja, vi provar. Helvetes vilka vägar. Tvåan. Det var precis. Det är på ettan måste vi. Kämpa. Droskan alltså. Det är så förbannat brant. Gud förbannat. Miljöman. Jag tror faktiskt inte att Forden skulle ta sig upp här. Jag tror inte det. Vad är det för parkeringen upp till bil? Jag har ingen aning om jag får köra upp här. Vi fortsätter. Här verkar vi ha kommit upp till en annan by med en annan by. Jag ska inte tråckla in mig allt för långt i någonting som jag inte har med runt. Jävla vis. Här var det tajt. Land Rovern med öppen bakdörr. Smart. Det är så fascinerande att de bygger på det här sättet. Ett berg, nej men det spelar väl ingen roll. Klart vi kan bygga här. Chianti. Står det där? Jag vet inte fan. Ja. Vi tar ett beslut. Var det här ett bra beslut eller inte? Jesus. Nej, här vill inte jag vara. Vi backa, hoppas att ingen kommer. Hoppas ingen kommer. Vi får kareta bakom mig för då är jag körd. Sådär. Och sådär. Jag tror inte jag kommer hit att gå ut ur bilen här direkt. Det här får vara den lilla kik jag gör. Forden, perfekt. Och Audin då, vart ska du? Gick inte att blinka. Extra utrustning på Audin. Men här uppe, jag menar, hit upp går ju fan ingen lokalbuss. Tar jag lite för givet, men så här uppe kanske det inte är alls aktuellt att köpa någonting på grund av tvånget av bil. Det ser jag som en möjlighet, inte ett, jag vill inte ha det som ett tvång, utan mer en möjlighet att kunna. Alltså gud förbannat så brant det är. Vad fan gör man om bromsarna fallerar här helt och hållet? Jag smackar in i väggen alltså. Det ser ingen annan väg ut. Måste ju hitta någon ny destination att köra till. Ska ställa in en GPS alldeles strax.
Fy fan, som en jävla handske. Då har man kört i Rom då. Det var spännande. Jesus Christ. Ska jag gå och käka där borta. Rättest fram där borta finns en restaurang som heter Vladimiro. Och det är då fan ett tips. Sjukt bra pasta. Så mer från det lite senare. Nu ska vi gå en promenad. Få lite mer steg. Stegen ligger kvar på 6032. Bra info. Vi hörs. Det här. Det var det. Fantastiskt gott. Lika jävla gott som jag kommer ihåg. Inte alls dumt. Det blir en liten promenad. Jag vet inte riktigt vart, men kanske ner mot Di Trevi och Piazza Navona och kanske ner till Trastevere och så vidare. Vi får se hur långt det hinner. Det som är så bra med Rom är att allt är nära. Som är värt att se. Just nu 8052 steg. Fantastiskt. Det finns ju en tunnelbana här också, men jag ser inget behov att använda tunnelbanan när man är i Rom. Gör som scouterna istället. Använd benen. De vet. Den här vägen har jag aldrig gått ner för. Det låter jag som värst att jag har bott i Rom och liknande här, men jag har varit här, det är min tredje gång här, men jag tycker den här stan är jättelätt att hitta i, av någon anledning. Och nu är jag på väg mot Colosseum-hållet. And he did ever betray dreams and ghosts. All that's just for trees. All that for a good breeze. Gammal sten. Det är vad man tittar på nu. Och då finns det en jättegammal sten där borta. Där borta. Det är också supergammal sten. Ja, man får ju känslan av att ha allt det här en timme bort från ett semesterhem. Kanske inte är så jävla dumt. How I wish you were here. We just two lost souls swimming in a fishbowl. Year after year, running on the same old ground. Whatever we found, same old fears. I wish you were here. Knut har varit, måste ha undan julen. För helvete. Det är för dåligt. Steg update 10 519 1721.
en vanlig servett. Man fick en vanlig servett. Det är en grej som jag glömt att prata om. Vissa ställen i Rom så får man en MDF-skiva i handen. En tunn MDF-skiva som de tänker att man ska torka av sina kladdiga händer på. Och det ni såg där inne var riktig gelato. För riktig gelato ska tydligen serveras i metallkärl. Så vad jag har hört i alla fall. Hur det faktiskt. Det är otroligt viktigt att den är riktig också. Inte bara att den är god utan att den är riktig. Superviktigt. Nu lånar jag ett bord här. Och en liten piazza. Bara för att få öppna. Det är en plastsked. Alltså vad är det här för briljant ställe? Ja, bara det här är värt att köpa ett jävla hus i Italien. Fy fan. Det här kan vara den bästa glassen någonsin ätit. Jag säger det. Nej men alltså den här krämigheten alltså, fy fan. Pistage och choklad. Till och med måsarna förspattar. Han är i Göteborg. Åh jävlar. Vill de ha min glass eller? Ja, det är det här. Det heter gelato. Det ligger på Via Arenula. Inte så långt från kattkolonin. Arena Sacro di Lago Argentina. Inte så långt därifrån. Lite mer längre ner söderut finns detta som heter gelato bara. På Via Arenula. Det är ni. Ska jag äta upp en glass och fortsätta gå. Där ska ni köpa glass. Du ska köpa glass där. Det här är det gamla kvarteret. Nu är inte romarriket gammalt, men gammalt område som heter Trastevere. Jättemycket i restaurangen här som är prima ballerina. Det är ingen hemlighet det heller, men du kanske inte visste det. Gå hit, men det finns risk att man måste boka i förväg. Eller stå i kö. Om man vill ha en bra restaurang. Det är party här också. Partygator. Trångt. Italienskt. Vackert. Men jag börjar få lite ont om tid. Känner jag. Eller ont om tid. Jag har ju jävla mycket tid som helst. Men jag vill säga annat också. Stegcount. 14 200 gick ju just över. 18.09. Stegcount vid Pantheon är 15 349. Måste dubbelkolla. 15 949. Vid Trevikollen steg 16 878. Vet du det? En trappa. En spansk trappa. Stegcheck.
18 037. Kan vi komma upp i 20 000 till bilen kanske. Återstår att se. Steg. Ska vi se om jag fått några böter. Jag betalar parkeringen via EasyPark. Jag vet inte vad jag betalar för. 4 euro i alla fall. Men ingen böter. Droskan. Toppen. 18 968 steg. Så vad var det? 12 000 steg drygt i Roms centrum. Kike. Men ett viktigt uppdrag nu då. Ikväll. Det är att se hur lång tid tar detta att köra tillbaka till Trivigliano. Då kör jag igång en sån här. Alltså var har man en vanlig jävla... Fan slår man igång. Garmin. Va? Vanlig jävla timer. Vi får väl starta träningspass då. Cykling inne. Jajamän. Kör. Play. Start. Och så åker vi. Skanne! Du är så jävla dålig! Och jag blir igen. Droskan höll. Trots svårigheter att hålla 130. Extrema svårigheter. Det tog 1 timme och 11 minuter att köra från Rom centrala. Eller egentligen, det tog 1 timme och 5 minuter. För det tog en stund innan jag började köra. Så jag har nog liv här uppe på en lördag kväll. Jag tvivlar. Mot dem de som renoverar där uppe. Och stängt butiken hemma. Det här lilla torget är ju faktiskt jättegulligt. Det är inte en blomstrande by, men en ganska gullig by. Fin by. Så ska vi se imorgon då vad mäklaren säger om det lilla huset. Nej, det där nere. Där. Och den där terrassen. Ja. Utan den terrassen så hade inte det där varit ett objekt som jag var alls sugen på. Men vi får se. Vi får se imorgon. Åka hem och kläcka en bärs. Det är dött där. Det är riktigt dött. I alla fall här nu i januari. Jag hade inte förväntat mig något annat, men så är det.